Laszlo! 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 Somna i fikarummet. Igen. Nu ska vi träna. Det första man gör när man kommer till gymmet, då tittar man sig runt. Sen känner man någon här, då säger man hej! Känner, om man inte känner, kan man säga hej i alla fall. Och det är jättebra. Det blir trevligt på gymmet när man kommer varje dag. Sådär. Ja, sen ska vi träna då. Då går vi till bänkpress idag då. Det är dagens övning. Det är där borta. Gå då. Ja. Då tar man med sig en bänk så här. Ställer man den där den ska vara. Så här. Så. Ja, ifrån. Man lyfter. Så. Så där. Jättebra. Sen tar man den på andra sidan och ställer sig där bort. Så lägger man på likadana vikter på båda sidor. Det är det bra när man ska göra, för det blir ojämnt annars. Så. Och så är det jobbigt om man ska göra det själv. Då måste det bli aerobiskt och gå fram och tillbaka. Så här. Då har man gul kanske. Gud, blå, blå fint, röd, röd, jättefint också. Hela ögon, hela ögon. Men det, ja, det var fint, nu ska man lägga sig på den här. Lyft upp den, det var lite lågt. Så. Men nu har jag glömt så, vi måste ha en sån här också. En svart. Alla får vara med. Ja. Så här är vikter. Eller vikter. Det, jag tror det är fruntimmet, örhängen och grejer. Så, vad onödigt på gymmen. Finns det på gymmen, då ska man inte vara på det gymmet egentligen. Men det är vad fruntimmet var sist. Ja, så det är bara att lägga sig. Ner så här. Ta stången. Ta upp den. Och så gör man. Åh, hej då! Så att det är lite lugnt och sansat, så man inte skadar sig så här. Några gånger. Så. Det är så man tränar. Det här hoppa, studsa och fjolla runt. Det kan ni göra i fjolträsk då. Det var första videon, Laszlo. Hej då!